En av de mest intressanta författarna av ungdomsböcker som vi har i Sörmland idag tycker jag är Emma Askling. Och ingen av de här är den senaste boken, för hon är ganska produktiv. Hon har utvecklats från en genre som mysrysare, som ju många gör. Men man märker redan i hennes tidiga mysrysare att det är inte det där som är hennes grej. Utan hennes grej är de här sociala relationerna och spelet mellan barn i mellanstadieåldern och lite grann i början på högstadiet. Det är hon en mästare på att skildra, och det har hon också specialiserat sig på att göra. Och den ena boken är ju bättre än den andra på det här sättet. Har mycket att säga vuxna också, tycker jag. Hon har gått från att vara publicerad på Ordalaget till att hamna hos Rabén och Sjögren. De nya böckerna är lite sämre papper i och troligen lite större upplagor. Och lite. Det är en författare som har verkligen hittat sin grej och utvecklas och är väldigt, väldigt produktiv. Jag kan rekommendera vilken bok som helst av Emma Askling faktiskt.